Och välkomna tillbaka till kanalen. Jag gick och la mig med blött hår igår, så det ser för jävligt ut. Jag brukar aldrig göra det för jag fönar alltid håret. Men eftersom det har regnat nu de senaste dagarna och det skulle regna i några dagar till, så tänkte jag bara att jag orkar inte. För att det kommer ändå bli lockigt om det kommer regn på det. Så idag så ska vi fixa balkongen. Äntligen ska det bli gjort. Har ju varit så sjukt taggad på det, särskilt nu när det har varit så fint väder också. Men nu de senaste dagarna så har det verkligen varit skitväder. Har regnat varje dag och har varit kallt. Så vårkänslorna har försvunnit lite. Men vi har lite saker vi behöver köpa för att kunna sätta upp kantnätet. Vet inte helt vilka saker. Det ska vi köra och handla i alla fall. Och sen så ska vi även köpa en sån här grej till tvn så att vi kan sätta upp den på väggen. Nu har jag småstädat lite grann. Bara tagit disken och tagit av lite och dammsugat lite på olika ställen. Så för att fortsätta i kväll när vi är klara med balkongen och sånt. Precis, torkat av bordet. Kommer det såklart en katt. Siri inviger balkongen. Balkongen är helt klar. Kattnätet är uppsatt. Trallen är lagd. Vi flyttar den lite. Jag tänker att jag ska visa lite mer hur det ser ut där ute. Kanske imorgon. Det börjar bli kallt nu. Det är inte riktigt vardag. Sen får ni även se i en annan vlogg när jag inreder där ute. Jag har värmt lite mat. Tofupinnar. Jag gjorde precis min hudvårdsrutin. Och jag känner för att göra en ansiktsmask idag. Så jag har faktiskt två masker. Den här i ytterkanten. Det är från The Body Shop. Deras någonting rice. Ginseng rice eller någonting. Den är exfolierande mask. Sen väldigt mild. Dock. Sen så har jag en, jag tror den är från Purity eller någonting, eller vad fan märket heter. Det är någonting för pormaskar. Vi ska snart se på film. Äta lite chips och dipp och kolla på den film. Om vi hittar någon film som vi båda vill se. Annars får vi väl se på typ Ex on the Beach eller någonting. Nu har jag bara en återfuktande ansiktsmask på ansiktet. Så det är det ni ser. Men jag har lite produkter som jag har använt upp. Och jag tänkte att jag skulle ge er en liten recension på varje produkt här i vloggen. Jag tycker om att se produkter som folk har använt upp. Och att de berättar vad de tycker om dem. För om man ändå har, alltså om man har använt upp en hel produkt och gått igenom en hel produkt, då borde man ändå ha bildat sin uppfattning om den. Och man har verkligen haft tid på sig att se vad man tycker om den. Istället för någon som gör en recension på en produkt som man kanske har använt en gång. Det är ganska svårt att veta vad man tycker bara efter en gång. Men jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6 produkter som jag har använt upp. Som jag tänkte prata om. Jag vet inte helt hur jag ska sitta. Jag har den här produkten från Origins. Detta är Origins Ginseng Ultra Hydrating Energy Boosting Cream. Den här, alltså den luktar så otroligt gott. Men jag är inte det största fanet av parfymerade produkter. Det är liksom ingen nödvändig grej att lägga till en produkt. Och parfym kan vara ganska så irriterande för
flesta människor. Och det är inte det bästa att lägga på sin hud. Särskilt inte en liksom dagkräm som man lägger på huden, låter funka in och så har man den hela dagen liksom. Jag är inte jättepositivt ställd till parfym i sådana produkter. Men jag tyckte om att använda den. Jag kände mig väldigt återfuktad av den efteråt. Och den kändes skön på huden. Men just det här med att den luktar så mycket. Det känns inte bra. Och den är ganska dyr. Så jag tyckte om att använda den. Men jag kände att det finns bättre hudkrämer ute på marknaden. Och jag har inte köpt om den. Sen så har jag en sån här. Alltså ingenting vill jag fokusera. Jag har en sån här Mario Badescu facial spray. Just den här var med aloe, herbs and rose water. Och jag tyckte om den här och så här. Men alltså det enda den här består av är typ vatten och parfym. Ja, men massa så här extrakt och saker som kan vara ganska irriterande för hyn. Så detta är inte en produkt jag kommer köpa igen i heller. Jag har en stor flaska kvar som jag kommer använda lite då och då. För att jag liksom vill använda upp den. Men jag kommer inte köpa fler såna här facial sprays. För ingredienserna är inte jättekul. Jag har en produkt från Ulle Henriksen. Den här Wonderfeel Double Cleanser. Jag tyckte inte om denna jättemycket. Jag tyckte inte att denna rengjorde min hy särskilt bra. Och när jag tvättade av den så kände jag liksom typ att det låg kvar en hinna på mitt ansikte. Jag tycker inte om den känslan. Jag köpte ju denna för att den ska vara väldigt bra. För att den inte torkar ut huden när man använder den. Och jag vill inte torka ut min hud. Men nej, alltså jag tyckte inte om formulan på den här. Det kändes inte bra på huden. Det kändes typ som att jag ville gå in med en till rengöring efter denna. Nej, kändes inte jättenice. Och den här är svindyr och jag tycker absolut inte att den är värd priset. Jag har en produkt från The Ordinary Hyaluronic Acid. Så här ser den ut. Detta är en produkt som jag har använt väldigt länge. Alltså jag har använt den här i, ja men mer än ett år. Jag är lite så här, nu på senaste tiden, så har jag inte, Siri! Nu på senaste tiden så har jag inte använt så mycket av min hyaluronsyra. För att jag vill se om det är någonting som funkar på min hud eller inte. Om jag ska vara helt ärlig så har jag typ inte märkt någon skillnad. Så jag vet inte om det här liksom, jag kanske har kommit fram till att det här är en produkt som jag inte alls behöver använda i min rutin för att den gör inte någonting för min hud precis. Och jag har ändå använt den här väldigt länge och liksom har älskat den och tyckt om den. Men sen nu när jag liksom har tagit bort den så har jag typ inte märkt någon skillnad överhuvudtaget. Så då har jag liksom börjat fundera bara, är det ens lönt att jag använder den här? Men jag ska fortsätta mitt experiment med det här lite längre och se vad jag tycker. Men jag kan ju säga att jag har tyckt om den här väldigt mycket. Väl efter det här så är jag lite så här bara, tycker jag om den verkligen? Jag vet inte. Jag har en produkt från Skin City. De har ju ett eget märke som de säljer. Och detta är 24 hour light emulsion. Den här köpte jag för att jag gjorde sån här test och så fick jag, man kan skicka in en typ hudanalys och så rekommenderar de produkter som man ska använda. Och jag blev rekommenderad denna. Jag har gjort en hel video på hudvårdsrutinen som jag har använt nu i några månader och det har den på min kanal. Och ja, men om ni är intresserade av det kan ni titta på det. Men det var en av produkterna som jag skulle använda. Ja. Jag har inte tyckt om denna. Jag tycker att den är alldeles för lätt på hyn. Min hud liksom sög upp den på en sekund. Och min hud kändes väldigt uttorkad och fortfarande lite torr efteråt. Jag har fått använda typ 2-3 pumpar för att
Jag skulle i alla fall känna mig lite återfuktad. Så jag tycker inte alls att denna har funkat för mig. Jag har känt mig alldeles för torr. Och det har bara slutat med att till exempel på kvällen så har jag fått använda en overnight moisturizing overnight mask. Alltså typ varje natt, för att jag har känt mig så torr. För att denna typ inte gör någonting. Jag tycker faktiskt det är en ganska dyr produkt. Och jag tycker inte den är värd pengarna. Och alltså för mig så funkar den inte. Jag kan tänka mig att man typ tycker om den här produkten. Om man liksom inte alls är torr i hyn. Om man inte alls är uttorkad eller så här. Så kan man ju tycka om den. För en väldigt lätt kräm. Men alltså jag har en extremt fet oljig hy. Men samtidigt så är jag väldigt torr. Och min torra hy tyckte inte alls om denna. Så jag, när denna var slut så köpte jag en annan ansiktskräm. Sista produkten som jag tänkte prata om idag. Det är en produkt från The Ordinary. Granactive Retinoid Emulsion. Den här jag tyckte om att använda. Jag tycker faktiskt om denna väldigt mycket. Jag började med retinol för ett tag sedan. Och retinoid heter den. Inte retinol, retinoid. Men jag börjar med den här produkten för ett tag sedan och börjar med 2%. Nu så har jag en annan. Den har inte samma konsistens som denna. Och den är 5%ig som jag använder nu i tiden. Men den här tyckte jag om väldigt mycket. Kändes väldigt skön på huden. Jag har för mig att det är typ denna som typ har så här squalane. Squalane heter det väl i sig. Jag tror det, jag är inte säker. Men den är vit. Det är i alla fall en vit sörja typ. Och den känns väldigt skön på huden. Jag tycker den återfuktar. Och jag känner mig väldigt fräsch. Och liksom. Ja men alltså jag tyckte verkligen om den. Men som sagt jag har liksom gått vidare till 5% istället. Med retinol och sånt här så ska man ju börja. Kanske en gång i veckan med en låg procenthalt. Och sen liksom jobba sig uppåt till att använda den kanske oftare och använda starkare. Den tyckte jag om i alla fall och har ja, men haft mycket nytta av och tyckte om att använda. Så det är egentligen typ den enda av produkterna som jag skulle rekommendera typ. Om ni har min hud typ. Vilket kanske typ ingen har för att typ alla har olika hud. Ja. Men det var i alla fall de 6 små produkterna som jag har använt upp. Och tänkte att jag skulle dela med mig av ja, med mina tankar om dem och så här. Om ni typ har varit intresserade av någon av produkterna så vet ni vad jag tycker i alla fall. Och så kan man ju bilda sin egen uppfattning om det. Nu ska jag se film och äta chips. Alltså mitt hår. Nu ska vi öppna på balkongen och gå ut. Och så ska jag visa er hur, ja, men hur det ser ut. Och så tänkte jag förklara lite ingående. Alltså hur vi gjorde. Vi fick ju hjälp av Sebbes pappa och hans syster. Det var typ de som gjorde allting. Vi andra, vi chillade. Men alltså du gjorde ju det. Jag gjorde lite. Sebbe gjorde inte ett skit. Han kom och bara förvärrade. Ja, inte min expertis. Nej, tummen mitt i handen. Men ja, det blir jättebra i alla fall. Så jag tänkte visa lite och så får katterna gå ut. Och så ska jag se om jag kan få upp vindskyddet. Så. Där är misarna. Vi la ju trall. Och det blir jättebra. Bara att det var ett helvete att lägga där för man var ju tvungen att alltså såga varenda sån här platta. Det ser mycket bättre ut och det är inte lika kallt att gå här ute. Sen så byggde ju Sebbes pappa såna här pinnar av virke. Så att det går en där, en sitter där, en där, en där, en där, en där och en där. Sen så går det ja, alltså här nere vid också. Runt hela. Och pinnarna sitter fast med strips. Eller bunt
band. Som ni kan se här. Alla sitter fast så där. Sen kattnätet har vi häftat fast med så här häftapparat. Så att den är fast häftad på ganska många ställen. Både nere på sidorna och uppe liksom. Och det är inte ända upp utan bara en liten bit. Men ja, vi tror inte att katterna kommer att klättra på detta. Ja, det blir skitnice. Så vi, är du nöjd Sebastian? Jag är nöjd. Jag tycker det är bra som helst. Selma och Siri är nöjd också. Ja. De är lite rädda dock. Ja, så vill säga Selma. Hon är lite mes. Och sen så var det faktiskt Sebes pappa som sa bara, men ska ni inte sätta den på det hålet istället? Jag trodde inte den skulle få plats där. Men det inte. Ja, och det var mycket bättre att säga, för det blir mer plats på... Ja, det är lite mysigt också. Så ja, riktigt nice. Nej, Siri. Hitta, Siri. Sitta. Sitta, Siri. Sitta. Nej, sluta, sa jag. Stop running now. With you I found my peace somehow. Let go of every thought that was holding me back. Yeah. I'm in love with you in every way. That joy you give me every day makes me forget that I was troubled before. Don't know if I'm dreaming, I'm slipping away. I hear your sweet voice, then I see your face. I never knew you could love someone like me. You climb my tower and you set me free. Vindskyddet på plats. Alltså det var ju ganska kort så det räcker ju liksom inte hela vägen. Men och anledningen till att det sitter utan på nätet är ju för att jag vill kunna ta ner det. Och om det hade suttit där det ska sitta så hade vi ju behövt välta nätet och allting vi har byggt. Och det vill vi inte göra. Det är lite fult, men jag tänker att jag ska sätta en kruka där eller någonting. Vi är hemma igen efter lite olika ärenden. Jag har släppt ut katterna. Vi var och lämnade den trallen som blev över. Så vi fick ett paket över. För vi köpte ett paket extra ifall. Alltså hon på godkänns. Vad så fucking trevlig. Alltså, det var helt skönt. Det var så jävla mycket folk på IKEA också. Men ja. Vi hemma, vi köpte, vi var även inne på Systembolaget. Så vi fick stå i kö i utanför ganska länge. Där var också jättemycket folk. Vi köpte present till Hugo och Natalie för att de ska ha kalas imorgon. Vi skulle köpa en annan sak också, men vi kunde inte hitta det på IKEA. Ja, och sen så var vi på Rusta också och köpte duschkräm och såna här... Såna disktabletter till diskmaskinen. Nu har jag typ inte gjort någonting på några timmar. Satt på balkongen en stund. Katterna tycker verkligen det är skitkul att vara ute på balkongen. Särskilt Siri, hon tycker det är jätteroligt. Så, men det är ganska kallt idag. Så jag känner inte för att jag ville sitta där ute jättelänge. Så när jag bara liksom får flyttat mig från olika sittplatser i lägenheten. Håller på att ladda upp en video i alla fall. Sebastian har gjort mat. Jag vill ha ketchup. Ja, men du kan få ketchup också. Tack, tack. Jag... Oj, förlåt. Jag ska... gå och tvätta mitt ansikte. Jag är faktiskt skittrött. Jag behöver ändå gå upp. Vi är en ganska bra tid imorgon för vi ska på kalas. Jag måste hinna duscha och sånt. Skit också. Och jag är trött.
gud vad olje min hand blev. Fy fan. Men det får faktiskt vara allting för denna vloggen. Det kommer komma vloggar framåt som det kommer komma vloggar nu framåt där jag kommer visa er, ja men när jag ska odla på balkongen och sen när jag ska inreda där, så det kommer komma så ja. Jag hoppas att ni har tyckt om denna vloggen i alla fall. Glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa video.